Ja, just det. Linda Nordlund som är FPU, vad säger jag, FPU, jag är gammal, Liberala ungdomsförbundets ordförande sedan ett eller två år. Sedan ett år tillbaka. Men vi har hetat LUF och Liberala ungdomsförbundet sedan i början på 90-talet. Ja, precis. Och du blev omvald då när ni hade ert landsmöte, heter det det? Kongress kanske? Kongress heter det. På Öckerö i somras. Ja, på Öckerö i somras. Och sen kommer jag ihåg att du var där och lyssnade på Jan Björklunds tal. Ja, på bryggan också. Där vid Göta älv. Om du jämför det talan höll då med det här, vad säger du då? Ja, det här talet var ju betydligt mycket bättre. I det talet var jag glad över att han lyfte fram ungas, hur viktiga unga är för partiet. Men i det här talet tycker jag det var riktigt mycket bra politiska förslag. Jag tycker vi tog ett tydligt kliv framåt i de feministiska frågorna. Samtidigt som vi också tog ett steg högre ut i den ekonomiska politiken och arbetsrätten. Och det tycker jag är fantastiskt bra båda två. Mm. Det är precis den politik som ni driver, eller hur? Jajamän. Höger ut när det gäller den ekonomiska politiken. Ja. Vad är er grundpelare där när man ska gå höger ut? Vi vill ju till exempel se en mer flexibel arbetsrätt. Vi ser att så som arbetsrätten är utformad idag så håller den ju ute unga och invandrare från arbetsmarknaden. Och vi vill sänka de trösklarna och ha mer av en flexicurity-lösning lite grann som i Danmark. Ja, men då blir det ju att de äldre, sådana gamla gubbar som jag, blir avskedade istället för de unga. Vad har man vunnit då? Den andra biten av flexicurity, det är ju security, det vill säga att man får hjälp att omskola sig, snabba insatser, man får ett riktigt bra skydd i A-kassan. Vi vill att A-kassan ska också, alla ska omfattas av A-kassan. Så att det är ju både trygghet och flexibilitet. Men är det så att man faktiskt aldrig får chansen att komma in, då är det ju ett livslångt utanförskap. Och det tycker jag att vi måste göra allt för att förhindra. Måste den chansen skapas då genom att de äldre får stå tillbaka och får avsked? För det blir det som blir konsekvensen, eller hur? Det är ju de fall som företag måste skära ner. Vi hoppas ju att vi ska ha en så bra ekonomisk politik med skattelättnader till exempel vad gäller bolagsskatten. Ett mer transparent och lättförståeligt skattesystem som gör att företag kan växa och hellre anställer fler. Än att vi ska dela på de jobb som redan finns. Vill ni sänka bolagsskatten ännu mer? Ja, vi skulle väl helst hamna på mer av en OECD-genomsnitt, så lite till. Men ja, hur förstår vi att man behöver vänta. Det är 22% idag eller något sånt där? Ja, något sånt. Ännu på lägre? Sikt, ja. Och värnskatten vill ni ha bort? Ja, det är ju en straffskatt på utbildning och hårt arbete. Det är ju faktiskt så att framförallt för kvinnodominerade akademikeryrken så tjänar man överhuvudtaget inte på att vidareutbilda sig. Och där behöver man ju både se över kvinnolönerna framförallt i offentlig sektor men också värnskatten faktiskt. Jag får en känsla ibland att Folkpartiet är ett parti för duktiga kvinnor och akademiker, högavlönade kvinnor och så vidare. Att ni inte bryr er så mycket om de som sitter i kassan på Konsum och sådär. Det är klart att vi gör det. Är det några vi bryr oss om? Nu driver vi ju jättehårt och ungdomsförbundet har en kampanj här borta som du gärna får titta på. Där vi driver just löneskillnader och där handlar det enormt mycket om kvinnolöner i offentlig sektor. Det är politiker som sätter de lönerna och i alla kvinnodominerade yrken, när vi pratar om undersköterskor, när vi pratar om sjuksköterskor så är det alldeles för låga löner. Det är därför jag gärna vill ha vinst i välfärden så att vi kan få många konkurrenskraftiga företag och att personalen kan välja vilken arbetsgivare man har och helt enkelt rösta med fötterna och driva upp lönen genom att byta jobb. Alltså vad säger du nu om hans förslag här? Det som ju innebar ett fotbyte vad jag kan förstå när det gäller sexualbrottsligheten, att det ska finnas ett samtyckeskrav där. Det är ju någonting som vi har drivit jättehårt från ungdomsförbundet och även studentförbundets sida. Så det här är en enorm seger för oss och jag är själaglad. Men hur kan det komma sig att han byter uppfattning så här mitt under mötet? Varför att när i motionerna... Det betyder att vi har gjort en bra kampanj. Ni har gjort en bra kampanj, ja. Det betyder att vi har lyckats mobilisera ombud och att de visste att de kanske skulle förlora frågan. Och sen är det faktiskt så att Jan är en ganska lyssnande ledare så att han har tagit sig tid och satt sig in i frågan och lyssnat in olika argument. Och jag är jätteglad för att han landade där han landade. Så ni har drivit kampanjen för landsmötet om det där? Det har vi gjort. Aha. Därför att till och med i handlingarna så är de ju väldigt skeptiska och yrkar på avslag. Ja, så är det. Ja. Men vi har tillsammans med studentförbundet och kvinnoförbundet verkligen kraftsamlat i den här frågan. Mm.
Och vi har känt att vi har Folkpartiets medlemmar med oss. Och jag kan berätta att vi driver den här frågan ute på skolan nu, ungdomsförbundet. Och där har vi Sveriges unga i ryggen också. Så jag är enormt glad över att Folkpartiet tar det steget. Ja. Men är du inte lite rädd att det blir väldigt svårt att förverkliga den här lagen? Det är ju väldigt många myndigheter som har sagt nej. Det är väldigt komplicerade tolkningsfrågor. Absolut. Man kommer kanske inte kunna kalla det för samtycke i lagtexten utan kalla det för tillåtelse till exempel. Som ju faktiskt sexualbrottsutredningen föreslog. Och där kan man också säga att det finns tunga remissinstanser som säger nej, men det finns också tunga remissinstanser som har sagt ja. Däribland både ECPAT och brottsoffer. Ja, men kamraterna i regeringen kommer väl att säga nej? Ja, men då är ju nästa steg. Om vi lyckas få Folkpartiet att vända först och sen så får vi jobba på de andra. Mm. En annan fråga som de dock inte har ändrat uppfattning i ännu, det handlar om skolbetygen där ni vill ha från första klass. Ja. Varför inte från förskolan redan? Nej, vi tycker ju att det är lämpligt att man faktiskt har det som en naturlig del av hela skolgången. Därför att det uppmanar till att man hela tiden måste se var ligger den här eleven. Hur står man sig jämfört med läroplaner och med mål? Och att man måste ha den diskussionen med läraren och eleverna. Men framförallt, en elev som inte når målen måste få hjälp tidigt. Mm. Och det vill jag att man ska ha redan i första klass. Och får man ett underkänt betyg, då har man någonting som man kan visa på och som man kan faktiskt kräva hjälp från skolan på ett annat sätt. Ja, du skrev någonstans i motionen här att det kommer att hjälpa arbetarklassens barn. På vilket sätt då? Det var ju en studie från IFAU som visade att när man tog bort de betygen i lågstadiet så var det framförallt arbetarklassens barn som missgynnades. Det gjorde att arbetarklassens barn i lägre utsträckning klarade gymnasiet sen. Det gynnade däremot akademikerpojkar, eller pojkar i akademikerfamiljer. Och det tycker vi är en socioekonomisk snedvridning. Okej, tack så mycket Linda Nordlund.